Hej på er fina människor där ute. Jag tänkte att eftersom jag är så förkyld och inte orkar blogga så kunde jag bara göra en videoblogg och snacka lite skit. Jag är inte berusad, jag är förkyld. Jag är berusad av snor. Och sen så tänkte jag bara säga hej. Det var fan länge sedan jag videobloggade. På lördag klockan 1 så är det klockan 12.30 så är det några som vinner den här te-tävlingen. Då blir det nytt härligt te och kanske någon ny tekopp som jag har tekoppstopp. Jag får inte köpa några tekoppar för Gustav för det är fullt. Vad är mer för roligt som händer? Jo, det är så roligt att ni skriver vad ni tycker att en blogg ska innehålla och sånt där. Jag tycker det är jättekul. Jag ska försöka ta med lite mer retoriktips. Det har verkligen blivit en Elaine-blogg. För det är ju det det är. Jag separerar ju här från jobbet. Det är mer bloggarna har blivit så här rolig hobby. Jag har alltid älskat att skriva dagbok. Så nu får jag utlopp för det på en blogg. Bara att jag inte skriver precis allt men ganska mycket. Jag vet inte vad jag ska säga mer. Imorgon blir tv-inspelning. Vi testade idag med en assoft liten tjej som var testbarn som jag skulle retorikträna. Hon var skitrolig. Jag tror det kommer bli hur rolig som helst. Jag är lite rädd för att jag kommer skratta för mycket, men jag hoppas att barnen också gör det och får någon sorts självdistans till det hela. De får skratta åt mig också. Hoppas ni har det jättebra. Tack snälla för att ni är här. Och sådär. Hej då. Det roliga är att jag tryckte på stopp nu. Men så blev det inte stopp. Och då blev det en så här konstig stillbild. När jag bara stirrar. Och då tänkte ni, det var ju stopp. Men så började jag prata. Nu då.